Och då har vi bara ett hit kvar här efter. Där ser vi Adam Paulsson från Sverige, bana 1, bana nummer 2. Lane number 2 från Bergen, Benedikt Söfterland. Bana nummer 3, Ingholz Daniel Kertes. Bana nummer 4, in lane 4, representing Team Denmark, Daniel Skåning. Bana nummer 5 från Sverige, Robin Andreasson. Bana 6 har vi Södertörns Jesper Jonsson. Bana 7 från Finland, in lane 7, Otto Rannikoko. Och bana nummer 8, in lane 8, representing Hovestaden, Olli Mortensen. Det är alltså hit nummer 10. Nu är det nionde hiten, så har vi Isak Eliasson i toppen. Jajamän, han vände första 50an på 23.94 alltså för Eliasson. Tvåa Håkon Wulfhagen och trea hade vi i fältet Christian Tronvoll. Men det är ju Eliasson som är snabbast in mot mål och han sätter i handen i kaklet på 49 och 42. Och då är det han nu som är snabbast i denna försökssimning. Andra platsen, second place, Håkon Wulfhagen, 50.88, and third place, Jakub Kraska, 51.20.